Samuel Frölers sorg över skärgårdsdoktorn tvingades ställa in i sista stund. Skådespelaren Samuel Fröler känner många igen från succéserien Skärgårdsdoktorn. Till Hänt avslöjar nu Samuel att de har varit nära på att göra en ny säsong av serien, men att alla planer fick ställas in i sista stund. Samuel Fröler, 67, är aktuell med rollen som patriarken Werner Gyllenmark i Camilla Läckbergs serie Strandhotellet. Men Samuel är kanske mer känd för sin roll som Johan Sten i succéserien Skärgårdsdoktorn som sändes på SVT mellan 1997 till 2000. När Hänt nu pratar med Samuel avslöjar han att det har funnits planer på att göra en ny säsong av serien, men som tyvärr fick ställas in i sista stund. Samuel Frölers sorg med Skärgårdsdoktorn, obegripligt. Hänt träffar Samuel Fröler i samband med en pressdag som skådespelarna har inför den kommande säsongen av Strandhotellet. Där berättar han att det faktiskt varit väldigt nära att bli en till säsong av Skärgårdsdoktorn, men på grund av några omständigheter fick alla planer ställas in. Kommer det någonsin att bli någon ny säsong av Skärgårdsdoktorn? Ja, vi pratade om det för 5 år sedan eller kanske till och med 2-3 år sedan. Att SVT ville göra och då var det långt gångna planer på det faktiskt. Men det föll på lite olika saker, tyvärr blev det inte, svarar Samuel. Hur kunde det falla? Bra fråga, för det är ganska obegripligt. Jag sa också det när vi höll på med det. Då hade det gått 15, 16, 17 år, veta vad hände sen. Historien, säger Samuel och fortsätter. Det handlar om glesbygden, det handlar om avfolkningsbygd. Man kan göra massa grejer där. Men det föll på en bagatell, oftast är det ju så att en liten tuva kan stjälpa ett stort lass. Samuel Fröler ställer upp om det blir en ny säsong. Men han lever drömmen vidare om att det ska göras en till säsong av succéserien Skärgårdsdoktorn. Däremot kan Samuel gladeligen berätta att man kan räkna med honom som Johan Sten om den drömmen skulle slå in. Om de skulle komma imorgon och säga att det blir en till säsong, då är inte du den som tackar nej. Nej, dels för att det var väldigt, väldigt bra. Men det var också det finns någonting med den här problematiken landet, skärgården, glesbygd, som du kan göra väldigt mycket av. Också, vad hände med skolan där ute? Vad hände med läkarsektionerna? Vad hände med arbetstillfällen där ute? Allt centreras kring stan, allt sådant, transporter, kommunikationer. Det är mycket.